Oj, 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 vad konstig och svårt fråga. Vad var det svåraste att du har varit med i ditt liv? Oj, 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 fan. Det svåraste jag har varit med om i mitt liv var att vara flykting. Det var det svåraste att komma till ett främmande land och att lämna mitt hemland otrygg och fredande. Jag är oerhört tacksam att Sverige har gett mig en ny möjlighet. Jag kommer aldrig glömma de som har hjälpt mig när jag behövde hjälp. Men vi drar ju också oerhört mycket för Sverige. Vi har stött och byggt och gett nya tänkande, nya möjligheter i Sverige. Och det är det. Ja, jag stannar där. Ja. Hej.